Vad fan Mårten, sluta ringa åt mig. Nu tar, här har vi Magnus Engström efter sitt, sin fjärde plats här på Lindbäcksstadion i Piteå. Hur kändes det loppet? Bra, två första varven gjorde det. Vad? Sen, jag vet inte riktigt vad som hände. Ungefär som att jag typ tappade luften. Luften gick ur, du ramlade inte? Nej. Och fick en... det var någon som slog dig i magen under loppet. Det kan ha varit någon liten score eller någonting, jag vet inte. Som hoppar från något träd kanske, jag vet inte. Det, man hinner inte se när det går så fort. Nej, utan. Det är så. Det är sista ett och halvt varven kroknade totalt. Sista varven, det är pinsamt. Men det positiva är att du krummade inte trots att du kroknade. Ja, jag tänkte faktiskt teknik mycket då. Jag tänkte på att jag håller svanken. Flyt. Ni filmar, dokumenterar. Hur har du lagt upp träning för att kunna hålla alltså, en så bra... Alltså, okrum. Okrum alltså. Men det är mycket fokus på det under träningsfasen. Mycket teknikträning. Alltså på försäsongen? Ja, mycket försöka vara stabil i bålen. Ja, och alltså, vad har du kört för typ av övningar? För att nej, mycket alltså, typ... De slagar ju mycket många som man får hålla emot. Ja, du kör den? Ja, Ola den... körde ju mycket nu när jag bodde i Sand. Ja. Riktigt tunga. Alltså det är mer såhär plåga. Ja, riktigt tunga underground punch. Så. Oj. Men du inte är beredd också? Ja, det är ju. Det är riktigt bra för då får man den här explosiviteten. Så man vet aldrig när man, alltså, när man dör i spåren kan komma den här korre bara in Krum i magen. Krum kan komma när som helst med dit. Ja, det är Krum det. Finns ju ner för också, men det är inte lika tydligt. Ja, men alltså det här var en väldigt givande intervju kände jag. Kul att höra. Ja. Kul att ha det här. Ja. Se fram emot jag måste också få säga ett stort grats till Davan Hedlund som plockade en seger på mig nu. Så nu står det 2-1. Det är lite det är kul för 2-1 till. Till mig i seger i år. Ja. Men ja. Davan tog en pallplats också, så det är kul. Du är en man att kunna säga det. Det idag är jag en riktigt stor man. Pungen är varm. Då, så det är det, det är ingen pansarpung. Nej, absolut inte. Men då får jag gratulera till att pungen känns bra. Tack. Och att två första vann gick bra. Ja, tack. Grattis Magnus. Tack.